aldrig flyttar ut armbågen. Du får aldrig lyfta armbågen bara. Nej, så jävla noga. Okej. Ska vi köra en lugn start eller en max start? Max direkt. Det är okej okay, då. Okej, okay, men du kör vi så här. Vi, alltså, du får väl bestämma vad du gör? Ja, men alltså, ja, alltså det är omöjligt. Ja, men så du inte så här. Det är inte på maxa liksom. Nej, för det är bara att försöka dig prata med dem. Okej, ja. Tusen på. Ja, ta lugnt då. Ja, men, du, jag ja, men du sitter ju på det här. Okej, är du med? 1, 2, 3. Ta! Ta! Flytta armbågen lite och ta tillbaka. Säg till när jag ska ta dig så fart då. Okej, är du med? Ja. Och flytta han dit då. Ja, han lägger bort i pringelsen där. Är ja, men du har så långt... Ja, men gör om då, börja om då. Nej, men kör! Ställ dig rakt! Ställ dig rakt! Då har jag då. Nej, då har du inte. Vänta någon liten. Du har ni ja, du är med. Du har ni exakt. Är du med? Ja, så. Ja. Dra mot dig. Och så bryr han leden. Får vi kämpa? Får du vårt helvete? Men den lyfter! Vadå den lyfter? Den lyfter bara! Okej, ja, men jag går tillbaka. Okej, ja. Okej, är du med då? Du ligger trött nu, jag hänger! Men ställ rakt så här. Ja. Men jag står ju så långt. Ja. Så, ja. Men då? Fan, lök. Ringer. Ärtan är helt omöjlig att matta ut. Du kan inte bryta ner, men han bryter ner dig. Nej, jag kan inte bryta. Nej, man kan hålla emot hur länge som helst. Därför brukar du säga Ambjörn. Hej nu då. Ja, men där kommer det där då. Och sen ska jag säga, ta dig, ta dig! Ta dig! Ja! Fuck it! Nice. Ska vi ta kontant direkt?